Martin. Och Johan får. Okej. Go with koppa. Timon go with Jag vill faktiskt. Oh. Så de är där. Jag vill faktiskt. Nej, titta här nu. Go with telefon. Go. Oj. I mitten. Bye. Nu ska man dricka den, Isares. Vill du dricka den? Hur kan man dricka? Man tar den så här. Sen så gör man så här, David. Hur dog de bråkar, Maxi? Hur dog de? Jag har huvudet kvar. Isares, vill du dricka den här? Så här var Du doppar. så är Vill du det, Isares? Isares. Vill du ta den här och göra så här? Man kan. Min har ingenting. Min bara gick så här. Nej, man kan bara ta den så här, Isares. Titta. Man måste inte ha klomma. Det är bara att den ska vara så där. Sen så kan man ta så. Den här har inte smakat.